Det känns som en alldeles utmärkt utgångspunkt för fortsättningen. Jag vänder mig till dig, Ebba. Du får börja. Det känns självklart. Och jag säger inte varför. Nej. Jag minns när jag var liten så hälsade jag ofta på mormor på somrarna. Och under hela den tiden då jag och min lillebror Gustav höll på och lärde oss att simma, så fick vi lov att komma ner till den lilla, lilla orten Blixtorp utanför Jo, utanför Skövde i Västergötland. Och jag minns hur på morgnarna så brukade jag kliva upp ganska tidigt, och så fick jag lov att sitta i mormors säng. Hon flyttade in i lilla vardagsrummet efter att morfar hade gått bort, och där så satt hon och drack kaffe och doppade skorpor, och jag doppade också skorpor fast i mitt mjölkglas. Och jag har fortfarande väldigt starka minnen ifrån de samtalen som hon och jag hade. Hon gick bort förra sommaren, 89 år gammal. Samma vecka som min farmor Ebba, som jag döpt efter i Norge, fyllde 90, två dagar efter. Och jag minns att när jag brukade sitta och hålla hennes händer, som var ganska grova men väldigt mjuka, lika mjuk som min egen 8-åriga kind, så sa jag det att... jag minns att jag frågade, fast då var jag nog ännu yngre, frågade mormor när hon skulle bli barn igen. Och jag minns inte hur gammal jag var då, men jag hade en väldigt bestämd bild när jag var liten av att man föddes, och då var man ju en baby. Och sen så blev man större och större tills man blev 50. Och sen blev man mindre och mindre igen, och då blev man ett barn igen. Det var så. Och ni kan ju tänka er den dagen jag upptäckte att det inte var så. Det var en väldigt traumatisk dag. Men det där har jag kommit tillbaka till när jag blev lite äldre, och det är mycket via äldreomsorgen och via min mormor som jag också upptäckte politiken och upptäckte det som har drivit mitt engagemang, oavsett vilken fråga det handlar om, att se människan och att våga myndigförklara människan, inte minst i min roll som politiker. Därför att jag upptäckte att vartefter mormor blev äldre, och jag minns kommer aldrig glömma den dagen. Jag var hemma hos henne när hon var 15 år och skulle få en genomsyn av hennes hus som hon och morfar byggde på 50-talet. Och de gick runt och pekade på allt. Så här kan du inte ha det, så här kan du inte ha det. Här måste vi sätta upp en stång, och här måste vi ordna med det här hjälpmedlet. Och det fanns ingen respekt för att det här var det hus hon ägde. Och då kom den här bilden tillbaka till mig. Om det inte ändå fanns lite sanning i att man någonstans här blev ett barn igen, eller i alla fall behandlades som det utav samhället, och tappade det här myndigförklarandet som man hade fått när man blev vuxen. Och det sitter väldigt djupt i mig och är en stor del till mitt engagemang idag i Uppsala och i politiken. Men det är också någonting som jag reflekterade över när jag läste den här boken. Jag börjar där. Du börjar där, ja. Så får vi se vad det leder. När vi lämnar bollen så här, rullar över den till Peje. Min pappa dog när han var 50 och min farfar när han var 56. Min morfar var 70. För 100 år sedan var medelåldern i Sverige 43 år ungefär. Vi går nu in i en tid då jag förmodligen kommer att leva statistiskt sett kanske 30 år till. Det var otänkbart för 20-30 år sedan. Kvinnor må hända levde längre. Nu har också männen kommit i kapp. Samtidigt så har vi ett system där man egentligen ska gå i pension när man är 65, 66, 67. Jag tror snittåldern när folk lämnar arbetslivet är 61 i Sverige. Och så ska de då leva i 30 år till. Och hur ska man få en spännande tid då? Jag talar om den tiden. Jag talar inte om de där sista ett eller två åren då vi ska dö. För det är ju få förunnat att dö friska. Utan de flesta ska igenom den här ekluten om det är 6, 9 eller 12 månader. Och det är ett problemområde. Och det kan man tala väldigt mycket om, och det finns otroligt mycket att göra där. Men jag tycker det är ännu mer spännande att säga,
hur ska vi hantera de här extra 25 åren som vi plötsligt har fått? Hur ska vi använda dem på ett nyttigt, berikande sätt för oss själva och samhället? Och vilka krav ställer det på att göra om i systemet? Jag tar min morfar igen. Han började jobba när han var 17. Så jobbade han till 67 och så dog han när han var 70. Så han jobbade i 50 år och jobbade inte 20 år. I Sverige idag, medianåldern när folk börjar jobba är 29. Och i snitt går man i pension när man är 61 och så lever man till 90. Så det är jobb 30 år och inte jobb 60 år. Och jag behöver inte vara en speciellt duktig ekonom för att räkna ut att det där kommer ju inte att hålla på något sätt. Och då måste vi börja diskutera hur ska vi forma samhället där fler människor kan vara delaktiga i arbetet under mycket längre tid. Det är vår stora utmaning. Tack. Staffan, vill du ta vid? Det finns många fascinerande saker med äldreomsorg och synen på äldre. Och en av de sakerna är ju att ingen av oss som sitter här har varit där. Alltså vi måste hela tiden relatera till andra, om det är ens pappa eller ens morfar eller en farfar eller mormor eller så. Så vi måste hela tiden försöka hitta krokar till andra människor som kan tolka det som vi själva är på väg in i. Och för mig är den kroken, som så många andra, så självklart min far och mor. Min pappa dog för 2 år sedan, 87 år gammal. Han skulle leva tills han blev 100, sa han. Men några år tidigare fick min mor cancer och dog väldigt snabbt. Och då miste hans liv en del av sin mening. Annars var det, precis som du är inne på, Peja, en annan sak som var grundläggande för meningsbyggandet i hans liv. För att göra en liten kolchos där, för att komma fram till det, så är det att när man pratar om folkhälsa, om man jobbar med folkhälsa, så pratar man om de 5 bokstäverna KASAM. Känslan av sammanhang eller känslan av samhörighet. Vad är det som grundlägger hela meningen med livet? Och det tar ju sin ursprung i bland annat och i sådana här fångar som klarade av att leva i koncentrationslägren under andra världskriget. En del som hade goda förutsättningar klarade det inte. En del som hade sämre förutsättningar klarade av att ta sig igenom den här perioden och ändå leva vidare. Och en av de grundläggande faktorerna var att man kände samhörighet, man kände sammanhang, man hade en mening med livet, en vidare mening än att bara just att finnas här och nu. Och det här med att knyta mänskliga kontakter, att hitta människor att relatera till, är en självklar sån del. Men för min far var det också en annan sak som var otroligt viktig. Och jag relaterar återigen då till dig. Han jobbade hela sitt liv. Han började inte när han var 17. Han började när han var långt tidigare. I bilen på väg hit så satt vi och pratade om att han var född i ganska enkla förhållanden. Min farfar, när han med min far då var några år, ja, kanske, vad kan det vara, 12-13 år. Fick han åka in till Örebro och mäta huvudet för att se om han var värd att få utbildas vidare. Han gick på en så kallad frenolog, som var dåtidens vetenskapsmän som på något sätt på utsidan av huvudet skulle kunna se ut hur det såg inuti. Och så fick han läsa vidare lite grann. Han cyklade till bergskolan i Filipstad och sen jobbade med stål hela livet. Och det han sa, det, när jag slutar jobba, då dör jag. Så även efter moderns död så fortsatte han att arbeta, inte gjorde han speciellt mycket affärer. Han ringde runt hela världen och pratade med folk och försökte skeppa stållaster en härifrån och en dit. Men det var hans liv. Och han hade ju turen, eller vad man ska säga, att få leva ända tills han dog. Det sista han gjorde i sitt liv var att han var med i en församling i Örebro. Det var att resa sig upp på församlingsmötet och tala om vikten av att se framåt. Han jämförde Volvo och Saab. Volvo, det var kris då för 2,5 år sedan. Volvo sa upp människor. De skulle stå svaga när det vände. Saab utbildade. De stod starka när det vände. Så ska vi också göra, sa han. Och så satt han sig ner och dog.
Alltså det är ju en rätt fascinerande levnadsöde. Och det som jag skulle vilja komma till där, det är det att jag tror ändå att vi måste fundera över två saker. Det ena är det, kan vi skapa värden och meningsfullhet? Eller kan vi hjälpa människor att själva skapa det här värdet och meningsfullheten i sitt liv? Och det andra är, och det är då lite kanske kontroversiellt, kan vi som ännu inte är där acceptera att livet ibland inte ens är meningsfullt, och det också är en del av livet? Mm. Det var en fråga det. Mm. Tack Staffan. Ann-Marie. Mm. Jag låter den frågan bli hängande. Mm. För jag tänker så här. Tittar vi runt omkring oss så upplever jag att alla vill bli äldre, men ingen vill bli gammal. Jättelågt förtroende för äldreomsorgen. Vi har skönhetsoperationer som aldrig förr. Antirynkrämerna säljer oavsett om de är 5 gånger så dyra. Vi kämpar febrilt för att alla ser unga ut. Och ändå så är ju ändå målsättningen att bli gammal. Min målsättning är att bli jättegammal. Så gammal jag överhuvudtaget bara kan. Och jag vill också förbehålla mig rätten att ibland faktiskt känna mig gammal och trött. Jag vill också känna mig ung och nyfiken. Vacker, det spelar inte så himla stor roll. Men jag vill vara med. För mig är det oerhört viktigt, precis som ni har sagt, att vara delaktig. Och jag är övertygad om att ska vi alla på något sätt skapa en värdig framtid för oss alla, där vi alla kan bli gamla, så handlar det om att vi ska följa med i livet. Jag arbetar ju dagligen med äldreomsorgsfrågor, så de ligger mig väldigt varmt om hjärtat just de där sista månaderna. För jag tror att livet fortsätter även då. Men jag tänker att mitt liv inom äldreomsorgen, om förhoppningsvis 30 år, när jag har passerat 80 med lite råge, då tänker jag annorlunda. Och då ser äldreomsorgen annorlunda ut. För alla kommer vi att följa med i livet och i samhället. Vi har alla förebilder. Alla de förebilder som är äldre, som jag har träffat, som är mina förebilder, de är nyfikna. Oavsett vilken ålder de har uppnått så är de fortfarande nyfikna. Nyfikna på livet, nyfikna på samhället, nyfikna på mig som person. Det här mötet som du pratade om, det är det vi säkert vet inom äldreomsorgen idag, att det goda mötet, det skapar en positiv känsla. Hittar vi ett sammanhang mår vi bättre. Så jag tror på nyfikenhet. Att skapa möjligheter till att fortfarande vara nyfiken. Och att skapa möjligheter att fortfarande vara delaktig. Och de finns. Jag är jätteaktiv i Friskis och Svettis. För 20 år sedan, då var alla ungefär som jag i ålder. Och så var de som var 20 år äldre. Och idag är de som är 20 år äldre, alltså 70 plus, är fortfarande kvar. Det är vansinnigt roligt på Friskis en fredag morgon klockan 10. För då är pensionsklubben där. Går runt på gymmet. Det är inte så att det gymmas så himla mycket, men det pratas mycket. Det finns en delaktighet. Och det är väl den typen av aktiviteter som sannolikt gör att vi kan bli riktigt gamla. Och jag är övertygad om att vi också inom äldreomsorgen, i hemtjänsten och på äldreboende kan skapa en känsla av sammanhang, kan skapa nyfikenhet som gör att livet håller. Oavsett hur det ser ut, oavsett hur skröplig man är, så finns det alltid några förmågor kvar. Själv har jag ont lite här och lite där, och förmodligen så har jag ännu mer ont lite här och lite där om 30 år. Men det finns fortfarande förmågor kvar. Och genom att fokusera på det friska, hitta möte, delaktighet. Ja, så jag är ganska positiv. Jag vill bli gammal. Mm. Hur många här vill bli gamla? Ja, det är i alla fall en 40%.